Hej, jag sitter utanför Ankerkojan. På förekommen anledning så ska vi ha en liten fotogenlyktekurs. Varje koja här i Björnlandet har ju fotogenlykta. Och när du ska tända i den så behöver du undersöka några olika saker. Att det finns fotogen, och gör det inte det så fyller du på naturligtvis fotogen eller lampolja. Och sen kollar du veken, att den är tillräckligt lång och att den sticker ner i fotogenet eller lampoljan. Och sen skruvar du på, här bara brännaren, och skruvar upp veken. Så, nu kan vi tända. Sätter på glaset. Och sen, mycket viktigt, skruva ner veken. Så att det inte sticker upp för mycket av den här fina bomullsveken. Om man kör med för lång veke så bränner man upp veken och då tar den slut väldigt snabbt. Så skruva ner lagom. Så.